Nästa uppgift utgår från ekvation 2 genom x minus 1 är lika med x plus 1 genom pi. Så har vi 2 genom x minus 1 är lika med x plus 1 genom plus ekvationen då pi är 4, så det är genom 4. Och mgn på den här, mgn, så har vi 4 multiplicerar med x minus 1. Det är vår mgn. Så vi måste multiplicera allt den här med 4 multiplicerar med x minus 1. Okej? Så har vi 4 multiplicerar med x minus 1 multiplicerar med 2 genom x minus 1. Jag sätter den i parentes så att ni jag förstår vad ska jag göra sen. Och sen har jag 4 multiplicerar med x minus 1 x plus 1 genom 4. Och det är därför att den här blir 1 nu och den här blir 1. Så har jag bara 8 kvar där. Och den här är ju konjugatregeln som gäller. Så har jag x upphöjt till 2 minus 1. Så där är båda led med 1. Så har jag x upphöjt till 2 är lika med 9. Där är roten ur till båda. Så har jag x är lika med positiv negativ 3. Så x sub 1 är lika med 3. X sub 2 är lika med negativ 3. Okej, b då. Vilket värde får x inte ha? Jag skulle visa det med mina räknare istället. Så att ni förstår vad jag menar. Så om ni har exempel 7000 dividerat med 0 till exempel. Så kommer det går inte att dela med 0. Så det betyder att om x minus 1 blir 0, alltså x minus 1 blir 0, då går det inte att dela. Så när x, om vi adderar båda led med 1 nu då, när x är lika med 1, då går det inte att ha värde för hela ekvationen. Därför då kan du inte dela. Det är värt att veta.